Hej hej och välkomna till Nyvira på Mikrofonskolan vara, och idag så lirar vi AIK-läge, eller säsongsläge heter det på NHL. Och ja, jag är tillbaka med det, vi får se. Får jag stryka alla mina matcher idag, tänker jag inte fortsätta med det, så är det. Då är man riktigt dålig, då tänker jag inte. Vinner vi, säger vi vinner en match, då tänker jag fortsätta. Nu är det borta mot Leksand, vi hoppar in, simulerar de två första perioderna, hoppar in i den tredje och ser vad som händer. Efter första ligger vi under med 2-0. Hugo Ritola är det som är ett mål. Efter han... Det är Skinnars. Vi ligger under med 5-1. Vi simulerar. Det slutar 5-3. Holm och Elbrick Keller som är mål. Jag känner inte att det var någon idé att spela den där som låg under med så mycket. Vita hästen nu då. Vi simulerar fram. Se vad som händer. Det här är en viktig match. De ligger för oss i tabellen. Vi simulerar första perioden. Det står 0-0. Vi simulerar andra perioden. Vi leder med 2-0. Det är Lukas Brickell och Edström som har gjort mål. Så vi hoppar in och spelar den här perioden. Och hoppas att vi vinner här. Vi får inte tappa den här. Det var någon som tips om att skjuta lite mer dragskott. Så jag ska väl göra det då. Jag ska göra det. Den här gången ska jag försöka. Nu har jag stängt av alla fuskgrejer också. Så vill ni se mer av det här så får ni tumme upp. Nu hoppas vi att vi vinner här i alla fall. Så vi, ni får se mer, annars är det ju onödigt. Ah, ja. Kom igen nu då, Gnaget. Vi leder med 2-0 i alla fall, så det är skönt. Vinner första tacklingen. Kommer in med ett slagskott direkt, fast jag sa att jag skulle skjuta med ett dragskott. Det är bra. Missar första tacklingen, Nilsson då. Nej, Palmberg då. Och det är väldigt nära, men Mattsson har koll på den här. Oh, farlig passning in i mitten till... Där kommer Eriksson. Bra, det Nilsson. Har kvar den också. Förlorar den, men får tillbaka den. Där ja, Skinnars. Skinnars är bra. Skinnars skjuter och det är utanför. Men bra lägen då. Ah, vi blir borttacklade. Nilsson tappar pucken och kommer Palmberg. Skjuter och det är en bra räddning av Mattsson. Andra läget då. Skjuter igen, men det är en tillräckligt bra räddning av Mattsson. Mattsson släpper pucken. Skinnars blir brutalt nedtacklad. Bra passning upp till Jakobs. Jakobs då skjuter på motståndarnas klubba. Kommer med en tackling, trycker ner han. Josefsson. Skinnars jobbar. Almtorp då trycker till han också. Fernholm åker ner och jobbar på den pucken. Trycker till han, ramlar själv också. Men det gör inget. Och då är det uppe till mitten. En passning sidled. Bra, det är Pokcheck. Är det Skinnars? Jag vet inte, jag tror det. Skinnars lägger upp. Och det är mål! Skinnars! Vilket jäkla mål! Jag vet inte vad Vita Hästen målvakten håller på med, men det är mål! Vad chockad jag blev. Där måste vi kolla på reprisen. Skinnars är det som gör tredje målet för denna säsong. Nice! Skinnars vinner den där, håller i själv och sen skjuter han målvakten. Jag vet inte vad som händer, vad målvakten gör. Jag vet inte vart han får den riktigt. Det går för fort. Jag tror han får den med axeln eller någonstans. Ja, så är det, och vi leder och det är det som är det viktigaste. Back två ska det vara. Vinner vi den här teckningen? Nej, det gjorde vi inte. Norstebo har varit bra den här. Tackla Brickell och Vita Hästen spelaren. Och förlorar den där pucken. Har kvar den. Jens Jakobs. Håller i. Jakobs. Skjuter. Och det är inte långt utanför. Men det är en bit. Kom igen då. Håller i. Och då kommer Vita Hästen. Men det är Mattsson har bra koll på den ändå. Åh, det är en fint läge. Och Mattsson, vilken räddning. Woo! Shit alltså. Mattsson igen då. Mattsson igen. Vilka jäkla räddningar. Många gör han också. Jens Jakobs håller i. Dragskottet då. Markatonelli. Norstebo skjuter. Och då är det turen. Jesper Bratt håller i. Släpper till Norstebo. Jesper Bratt som levererar i NHL just nu. Norstebo skjuter och då släpper målvakten i tur. Och Bratt är där. Bratt är där. Bratt Pouk checkar. Norstebo missar tacklingen, men det gör även Vita Hästen. Då är det en icing. Det ser bra ut där. Alltså, vi har den här matchen i alla fall. Och vi har gjort ett mål. Vilket är bra också. Så. Det är lugnt. Vinner den här teckningen. Axbom.
Norin skjuter och det är väldigt nära, men en fortfarande Bratta skjuter också i returen. Marcatonelli passar in bort den där egen zon. Målvakten ute och plockar, eller tar den där Axbom upp till Fredén. Fredén skjuter Gidskog, plockar den där ganska enkelt. Det var inte så svårt skott. Och Bratt tacklar han i ryggen. Ingen utvisning i alla fall. Håller i. Fortsätter hålla i. Tillbaks till Bratt. Bratt ut till Axbom. Axbom kommer in, skjuter och då är det retur igen. Målvakten har en kuddar som plockar hanske eller. Norin då. Norin försvarar bra. Kommer passning i sidled, men där har vi Edström som lyckas få bort den där. Och det är felpassning av Edström som passar in i mitten och då är det 3-1. Med AIK Vita Hästen. Det är en felpass från Edström som inte går så bra till slut. Edström gör bort sig. Christian Sandberg förlorar den där teckningen. Edström missar tacklingen och då kommer Magnus Eriksson. Palmberg skjuter och då är det 3-2. Vad är det som händer? Nyss var Mattsson jättebra i mål och nu är det 3-2 med 1:45 kvar. Det här är inte kul, det här är inte kul alls. Vad är det som händer? Två snabba mål av Vita Hästen och då är de med i matchen igen. Ingen slashing där eller? Nej, nej. Nu kommer Vita Hästen här igen. Kom igen då. Släpper den där Nilsson. Vi skjuter och det är över. Släpper den där till han. Oj. Och där ligger han ner. Håller i och skjuter och det är utanför igen. Håll i. Nilsson. Tillbaks till Hjelm. Hjelm till Nilsson. Skjuter och det går på försvarande spelare eller täckande spelare, vad man säger. Mittman. Och då är bortamålvakten bortplockad. Och då kommer även Vita Hästen med ett bra läge där. Och nu kommer Brickell här. Och lägger in den här. Så enkelt. Det är Lukas Brickell. Can I have your stick? Ja, du kan få den efter matchen. Det är lugnt. Då var det spiken i sista 19 sekunder kvar. Brickell har gjort 8 mål den här säsongen. Riktigt bra han var. Och då är han inte så högt ratad ändå. De plockar målvakten direkt när de vinner den räkningen. Och vi passar bort den där pucken och då kommer ett läge för Vita Hästen. Och ingen mål i alla fall. Det är 5 sekunder kvar. Nu då. Norsterbo. Färnholm. Vi vinner matchen. Och med 4-2. Vi gör faktiskt 2 av de målen. Brickell gör 2 mål. Antor 2 assist och Hjelm 2 assist. Så det är riktigt nice. Vi vinner matchen med 4-2 till slut. Skönt. Riktigt nice faktiskt. Äntligen får vi vinna en match. Det var ett bra tag som vi vann vår senaste match. Men nu vann vi, så det är skönt. Tillbaka på spåret igen. Det var viktiga poäng där. Nu ligger vi 5 igen. Ja. Vill vinna den här också för att det är Björklöven. Och de ligger precis efter oss. Vi simulerar den också. Och simulerar första. Det står 3-1 i AIK. Skinnars Nilsson och Marklundare som gjort mål. Vi simulerar andra. Och då är det Fredén Holm som gör mål. Och vi simulerar tredje. Och matchen slutar 5-2. Så är det. Enkel vinst där också. Eller enkel var det väl lite förra matchen. Eftersom de kom tillbaks farligt. Karlskoga ligger på en 6:e plats. 5:e plats nu. Så är det. Vi simulerar. Förhoppningsvis vinner vi det här. Vi simulerar första perioden. AIK leder med 3-0. Holm, Norsterbo, Marco Tuini. Vi leder med 4-0 i Kristian Sandberg. Vi simulerar den sista perioden. Vi vinner med 5-1. Det är ingen idé att spela de här matcherna som vi leder med så mycket. Nu är det mot Troja Ljungby här då. Spännande. Nu är vi uppe på en 4:e plats. 5:e plats igen. Så det är jämnt ändå. Vi simulerar första. Där vi leder med 1-0 och det är Bratt som har gjort målet. Vi simulerar andra och vi leder med 2-0. Vi simulerar tredje och vi vinner med 4-1. Så är det. Massa matcher den här. Kan vi inte få någon som är lite igen? Modo kan nog bli farligt eller bra. Kul matcher att spela. Tuff. Vi har spelat snart hälften av säsongen redan. Så är det. Kan man kolla målen och sånt? Vi kan kolla det efter den här matchen. Vi simulerar första, andra perioden. Förhoppningsvis inte tredje. Vi simulerar första. Det står 1-1 med mål av Brickell och Stål. Vi simulerar andra. Då står det 2-1 med mål av Anton Holm. Och vi hoppar in i tredje perioden. För det här är bara 2-1. Det kan gå hur som helst mot Modo här borta. Mot Modo. Kom igen nu Gnaget. Kan vi få vinna en match till? Så har vi kommit tillbaka på spåret.
Igen. Det vore skönt faktiskt. Det vore skönt. Jag skulle inte klaga i så fall. If you're just with us, it's been a Kom igen nu då. So far, Ljungen är som får ta första teckningen. Kan vi vinna den här då? Jajamän, Ljung vinner den här ganska enkelt. Vi passar bort den direkt efter, vilket inte alls bra. Hjelm och plockar upp den där. Det är en bra passning till Skinnars. Skinnars igen då. Med skott som liknar det han gjorde mål på förra matchen. Eller inte förra matchen var det inte, men Skinnars då. Skjuter och målvakten tar den där. Skinnars. Nilsson. Till sidled till Hjelm. Hjelm skjuter och då går klubban. Hjelm då. Shit. Shit. Hjelm åker. Hjelm missar. Varför? Hjelm då. Åh, bort med pucken då. Hjelm skjuter och det är en bra räddning av Mattsson. Huh. Hjelm bara åkte runt där och sparkade på pucken. Nu är han tillbaka inne på plan med en ny och hel klubba. Bra där. Vi pokecheckar då. Hittar de ett läge där med Mattsson. Ser det där och lyckas rädda pucken till slut. Vi får fram den till Brickell. Brickell som är ganska snabb på skridskorna. Skjuter också. Hanses har den där. Jo. Farligt. Bra läge av Brickell där och gör mål. Men tyvärr inte blev det. Ingen mål. Norstebo skjuter. Han har gjort många mål. Rätt på Almtorp gör han. Brickell pokecheckar loss den där två gånger om. Släpper den där Fernholm. Tillbaks till Almtorp. Almtorp då. Letar efter någon att passa. Hittar inte. Björklund pokecheckar bort den där. Jakobs plockar upp den där. Jakobs då. Släpper den här på kanten till Almtorp. Almtorp skjuter och det är inte långt utanför. Men det är en bit fortfarande. Skjuter där och försöker hitta krysset. Jakobs. Släpper den där till Fernholm. Till Brickell. Tillbaks till Fernholm. In i mitten till Almtorp och där är nästa mål. Jens Jakobsson till Brickell. Marklund plockar upp den. Almtorp får tag på den där. Vi försöker hitta i sidled men hittar inte den där. Vi plockar upp pucken igen. Marca Tonelli då. Skjuter utanför. Avvaktar offside där. Almtorp igen då. Almtorp skjuter och då är det på mål i alla fall. Almtorp skjuter igen på retur för han vet att målvakten inte riktigt är där han ska. Står rätt positionerad eftersom han kommer lite ur position där sist. Nu kommer Oman. AIK har bra press på Modo här och då kommer Oman med en bra passning där och det är precis utanför mål. Sten. Eriksson, Sten. Eriksson. Marca Tonelli då, jobbar på den där. Sten. Försöker pokechecka. Eriksson in i mitten. Sten tillbaks ut på kanten. Och det går rätt ut till Hedman på andra sidan planen. Och då, varför skjuter inte Hedman, det vet jag inte. Men Viktor Öhman, Sten. Bra backhand. Pucken ligger fri framför mål. Wahlgren skjuter i stolpen. Och det är väldigt nära 2-2 målet där. Att det kommer. Fredén då. Lägger bara in den i zonen. Så vi får jobba på den där. Brickell vinner den där pucken. Bra där. Fredén får tag på den där. Upp till Hjelm då. Hjelm skjuter och det är en bra räddning av Modos målvakt som inte hinner gå ner utan står och räddar den där. Hjelm. Upp till Holm. Holm som är en riktig målskytt. Holm skjuter. Den tar på massa spelare innan den inte ens den kommer inte fram till mål. Hjelm igen då. Skjuter. Det är styrning. Hanses får tag på den där. 2.57 kvar. Och jag börjar bli väldigt trött på att prata för nu har det blivit mycket prat här. Men så är det. Vinner vi den där? Nej, det gör vi inte. Kom igen då. Hedman passar den där på egen målvakt. Och vem är det som är in där och tacklar? Jag vet inte. Nummer 61. Är det Ljung där då? Jag tror det. Bundna teckningar 25-29. Mod och led teckningarna, men det har vi snart ändrat på. Nilsson då. Skjuter och det är mål! Vilket mål av Nilsson! Direkt efter... Ja, det är snyggt. Rätt upp i krysset där av Nilsson. Väldigt fint hockeymål. Snygga passningar mellan Hjelm och Nilsson där. Andra målet för säsongen. Tom Nilsson alltså. Hjelm ser Nilsson som står rätt och skjuter rätt upp. Eller ja, det var inte i krysset men det var precis under. Och då är det mål. Vi byter till fjärde kedjan.
där Christian Sandberg spelar. Nilsson alltså, skönt. Ljung till Hjelm till Nilsson. Och Sandberg vinner den där teckningen också. Upp till Sandberg då. Vi har 3-1, nu är jag lite mer lugn. Eriksson skjuter och Hansen är... eller tar den där, han är beredd på det där skottet. Det är 1.30 kvar. Ska Modo plocka målvakten och vi gör 4-1, jag vet inte. Spännande match nu. Ska vi ha ett likadant mål nu då? Nej, det gör vi inte. Elström då. Åh nej, jag råkar passa bort den. Jag råkar passa bort den. Elström igen då. Sandberg hoppar. Målvakten lyckas få tag på den där till slut. Sandberg vet inte riktigt var pucken är. Hemma målvakten plockar. Då kommer Modo med ett friläge. Elström tar den där. Fernholm lägger den där mot mål. Och det är inte mål. Och då har vi en icing. Okej, det kanske var lite onödigt att skjuta därifrån. Det är en icing med Modo. Fortsätter med tomkasse. 3-1 alltså resultatet nu. 39,1 sekunder kvar. Vinner vi den där teckningen. Det gör vi. Vi får fram den här till Marklund. Marklund då. Marklund lägger den i stolpen. Stolpen alltså. Shit. Molin blir nedtacklad. Då kommer Modo med ett läge här. Bra räddning av nummer 17. Jag vet inte riktigt vem som har nummer 17. Och Mattsson tar den där också och håller den. 19,5 sekunder kvar. Modo lämnar upp en kasse fortfarande. Shit alltså. Ljung. Vad ska Ljung göra? Vinner han teckningen igen? Det gör han nog inte. Marklund skjuter utanför. Modo har många spelare i boxen nu. Det kommer ett läge till och då är det 3-2. De kan fortfarande kontra. Det går fort i hockey. 12,9 sekunder kvar. Shit alltså. Marklund är det som gör 3-2 målet. Kom igen nu då. Vinner den här teckningen då. Vi vinner den där. Skinnas. Håller i. Släpper den till Holm. Kommer runt och då är det 4-2 av Anton Holm. Är det som sätter dit den där. Med 7,5 sekunder kvar. Det var 5 sekunder mellan de där målen. Då var det spiken i kistan hoppas jag. Andra mål ikväll. 8 mål totalt har han gjort. Så ja, Anton Holm alltså. Riktigt skönt. Vi vinner den där teckningen också. Då kan vi bara hålla pucken. Vi går på Nilsson då. Skjuter. Det är väldigt nära mål. Vi lägger bara in den där på mål. Och då vinner vi matchen mot Modo också. Nu har vi kommit in i ett flow här. Så ja, vunnit på matcher. Riktigt skönt att det är viktiga vinster det här för att vi ska fortsätta med den här serien. Jag har inte varit jättehypad på spelen den här serien, men nu blev jag hypad igen så det är lugnt. Nu kanske jag börjar lägga upp den här serien igen. Jag tyckte det var kul alltså. Om ni gillar den här så får ni ge den här tumme upp. Nästa gång är det borta mot Panther som AIK fick stor stryk mot igår. Förrgår var det. Vi kollar här. Vart kan man kolla här kanske? Trupprapport, finns det någon sån eller något? Visa kedjor här tror jag. Nej. Kan man inte kolla hur många mål och sånt man har gjort? Jag vet inte alltså. Finns det ingenstans där man... Här, statistik borde finnas på. Jajamän. Här, spela statistik. Vi kollar här. Marco Tonelli har gjort 17 poäng. 11 assist och 6 mål. Det är bra gjort faktiskt. 2 utvisningsminuter. Brickell, 10 mål, 5 assist. 15 poäng alltså. 4 plus minus resultat. Anton Holm, 8 mål, 7 assist, 15 poäng där. Många på 15 poäng här. Christian Sandberg, Edström, Anton Holm, Lukas Brickell och Marcus Ljung. Ja, det ser bra ut. Kul. Fredén ligger på minus 3, minus 2 där på Norsterbo. Kanske inne på i samma kedja. Nej, kan de inte vara. Jag vet inte. Ja. Så är det i alla fall. Väldigt många som gör hyfsat mycket poäng alltså. Sen har vi Thelin med 1 poäng som inte får någon speltid för sig. Ekav lika så. Kan man välja så här. Byt mot tillgång. Kolla om vi kan byta en Ekav och Thelin mot någon. Jag vet inte. Kanske. De är ganska unga. De är 23 och 25. Kanske kan få någon för en. Vad heter han då? Har inte Panther någon ganska ung spelare? Vet inte. Nej, det var inga roliga. Leksand. Vad betyder röd? Betyder det att de kan tänkas byta den eller? 18,62 rata. Det är ändå nice alltså. Han är back. Jag vet inte om vi, jag tror inte vi behöver någon back. Fast jag tror inte vi behöver någonting egentligen, men ja, så är det.
Forsberg. Grönberg. Skedung. Forsberg igen. Hur många Forsberg har de? Fredrik Forsberg. Leksand var en massa Forsberg. Ah, ja. Modo lär väl ha några unga talanger. Timrå vet jag har. Vi ska se här. Ja, vi behöver inte byta någonting nu. Vi kan spara om där om ni har något förslag. Men jag får tacka för att ni har tittat på den här videon i alla fall. Jag vet inte hur lång den blev, men jag tror den blev ganska lång i alla fall. Men så är det ibland. Som sagt, tack för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte tumme upp och prenumerera så kommer vi synas i en video. Så kommer det imorgon. Så får ni ha jättebra med så länge. Hej då!